Då så, då hälsar vi er hjärtligt varmt välkomna till Svenska Paddelgalan 2020. Vi befinner oss på Scandinavian Expo en bit utanför Stockholm. Och jag som ska leda det här programmet, jag heter Martin Björk. Och jag ska göra det tillsammans med ingen mindre än Baharak Soleimani. Och kanske är det så att jag kommer kalla dig för Barre under kvällen. Ja, men Martin, det är helt okej. Ja, vad härligt. Många priser ska ju som sagt delas ut, så jag tycker vi tar och sparkar igång det här på studs. Så Barre, är du redo? Amen. Nu... Nej, vi paddlar igång. Ja, men bara är det inte lite sjukt ändå att just nu så står vi faktiskt och leder den första svenska paddelgalan ever. Jo, men det är häftigt. Det är häftigt. Ja, visst. Jag kan liksom redan nu se hur de om 10 år när de håller i paddelgalan så står programledarna där och säger att ja, jag tänkte att vi skulle ta en liten kik på hur det såg ut den allra första gången som paddelgalan hölls i Sverige. Och då står vi där som en del av historien. Ja. Ja. Paddel är ju inte bara skitkul, utan det är också en ganska svår sport om man vill bli bra i alla fall. Men det är inte det som har slagit mig när det kommer till paddel. Utan bara det absolut svåraste. Det verkar vara att kunna göra en sorts bedömning på sin egen spelförmåga. Hur bra man är som spelare. Har inte du varit med om det här? Alltså, man står och väntar på paddelbanan. Man står och väntar på en, säg, klass 8-spelare eller nivå 8. Och så dyker upp en nivå 3. Alltså, det händer hela tiden. Vad är det med svenska paddelspelare? Ja, nej, men jag tänker att folk har lite övertro på sig själva. Om man säger så här, jag skulle säga att självinsikten, den är lite sisådär i paddel. Ja, det är så. Ja. Men skulle du säga att det är skillnad mellan killar och tjejer när det kommer till den här frågan? Ja, men jag får ändå lov att säga det. Jaha. Killar är lite värre. Är det så? Du menar att de överskattar sig själva mycket mer? Ja, jag fattar. Men då undrar man ju genast, hur bra är du? Nej, men jag hoppas ju att jag har hyfsat bra självinsikt, så att jag får säga att ja, men jag är ganska duktig. Du är inte bara ganska duktig, hon är skitbra. Hon är liksom en av Sveriges absolut bästa paddelspelerskor. Men nu är du skadad. Ja, det stämmer. Hur går det med rehaben? Det går bra. Ja. Så att de som är nominerade ikväll, de får passa sig riktigt noga för att nästa år, då är jag här som en av dem nominerade. Ah, spännande. Ser vi fram emot. Ja, men du Martin, ja. Jag undrar, hur bra är du i paddel? Ja, då undrar jag genast, vill du ha ett killsvar eller ett tjejsvar? Nej, men vi kör ett killsvar. Nej, men då är jag en klockren 10. Ja, varför är jag inte förvånad att du skulle svara det? Nej, det är faktiskt inte jag heller om jag ska vara helt ärlig. Ikväll då ska det delas ut hela 9 stycken priser. 7 av dem de har tagits fram av en jury. Och 2, där har ni som tittar haft möjlighet att kunna rösta. Och först ut då i just det momentet är årets boll. Årets boll presenteras av RS. Daniel Vindahl. Nu smäller det. Oj! Oj, oj, oj! De bryter till 4-4 och de gör dem igenom en... Henrik Rotinen och Johan Andersson. Cayetano Rocafort. Vinner du den, Kaje? Ja, det gör du. Otroligt nog. Den går precis in i kanten. Nu kommer en ny. Är du ute där igen, Kaje? Ja, det är du. Oh! Oj, oj, oj! Vi får applådera. Både Cayetano och Klapp. Sara Louise och Rebecca Nilsen mot Antoinette Andersson och Marta Guayar-Klai. We'll be right back.
Fabian Sjöqvist och Andreas Lindström. Ja, och priset för årets boll det kommer vi dela ut lite senare under den här kvällen. Nu ska det däremot handla om talanger och bara finns det gott om talanger inom paddelsverige? Ja, men det tycker jag. Tycker mig se väldigt mycket juniorer som kommer upp och det går väldigt fort utvecklingen. Finns det något speciellt upptagningsområde som är lite bättre än andra? Ja, jag skulle vilja säga att det är södra Sverige för de har hållit på lite längre. Okej, och där har de hållit på i sådär många år? Ja, skulle jag säga ungefär 7-8 år kanske. 7-8 år. Jämfört med här i Mellansverige har det kanske hållit på i runt 5 år. Ja. Så ska man scouta talanger så kanske det är i södra Sverige man ska leta. Och vem vet, någon av kvällens vinnare kanske just är från södra Sverige. De nominerade i årets talang på herrsidan är följande. Årets talang presenteras av Klöven Paddel. De nominerade är Axel Olholt. I kategorin 18-åringar rankas han som nummer 4. Mycket tack vare det imponerande guldet vid U16 SM som han tillsammans med Isak Wiman bärgade under fjolåret. Experterna är eniga. Framtiden ser ljus ut för Axel Olholt. Leo Hylander. Blott 17 år men alltjämt rankad 36a bland seniorspelarna. Dessutom kunde Leo Hylander i september titulera sig svensk mästare när han tillsammans med Albin Olsson vann finalen i U18 SM i Helsingborg i september 2020. Olle Andersson. Det blev inget SM-guld under 2020 men väl en rejäl klättring på seniorrankningen för 18-åringen. Från plats 40 till 19. Även om nomineringen kanske kom som en chock finns här stor potential framgent. Ja, men då ska vi väl se då vem som har blivit årets talang på herrsidan. Varsågod och sprätta kvällens första kuvert, Barry. Tack Martin. Och priset till årets talang på herrsidan går till Leo Hylander. Hello Leo, I'm Alec Alan from World Padel Tour. For the future of the paddle, there is nothing more important than the youth. And you are the most talented young player in Sweden and I congratulate you and wish you all the best in the future. Maybe we will play together soon. Ja, och då skulle vi säga som så att Leo kunde inte närvara här ikväll, men vi kommer följa upp med en fin intervju och ett litet reportage med honom. Och ett stort grattis säger vi då till honom såklart. Absolut, grattis Leo! Och han är väl, by the way, vi snackade ju om det, om talanger från södra Sverige. Är inte han från Helsingborg också? Stämmer bra. Ja, du ser. Du är så rätt ute. Ja, då går vi vidare till årets talang på damsidan. Årets talang presenteras av Klöven Paddel. De nominerade är Thea Hylander, svensk juniormästare tillsammans med Amanda Girdo och segrare i B-klassen vid Trelleborgs SPT. Dessutom en kvartsfinal i senior-SM för blott 16-åriga Thea Hylander. Mycket mer att vänta om man ska följa lovorden till Thea. Frida Bostrand. Trots förlusten mot Amanda Girdo och Thea Hylander i junior-SM-finalen summerades året i dur för Frida Bostrand, som allt som ofta bildade par med nyss nämnda Hylander. Seger i B-klassen i Trelleborgs SPT samt en kvartsfinal i SM för seniorer blev facit för en talang som svarade för ett finfint 2020. Amanda Girdo. Redan etablerad på seniornivå, men fortfarande med ytterligare potential till utveckling. Amanda Girdo gjorde ett fantastiskt 2020 och vann SM både som senior och junior. Utöver det plockade hon hem 2 SPT-tävlingar och visst är 18-åringen något utöver det vanliga. Då ska vi se, och priset till årets talang på damsidan går till Amanda Girdo! Mm.
Välkommen hit, Amanda. Tack så jättemycket. Stort grattis. Stort grattis. Tack. Hur känns det här? Oh, ja, verkligen jättekul. Jag är väldigt stolt faktiskt. Jag hör ju, du är ju också från södra Sverige. Ja, Skåne. Vad är det med talanger från södra Sverige egentligen? Jag vet inte, vi föds väl där. Ja, det är så. Ja, det gör ni onekligen. Men vad är det som gör att ni från södra Sverige är så talangfulla då? Jag tror vi har bra liksom sammanhållning bland juniorer och på så sätt så utvecklas vi tillsammans. Liksom. Hur länge har du spelat? Snart, alltså totalt skulle jag säga snart 2 år. Så då har det gått väldigt snabbt för dig? Ja, det kan man säga. Vilket är väldigt roligt. Ja, väldigt kul. Vilket är ditt stora nästa mål? Jag tar studenten i sommar, så att försöka flytta ner till Spanien är väl det största och liksom ta mig ut på World Padel Tour. Bara, är det dit man måste flytta om man ska bli en storstjärna? Ja, jag tror det. Ja. Ja, då önskar jag dig lycka till med det. Tack så jättemycket. Och tack för att du kom hit och tack stort grattis. Stort grattis, Amanda. Stort grattis. Grattis, Amanda, till Bästa Talang. Så det blir jätteroligt att spela med dig. Ja, men då har vi kommit fram till nästa kategori som är årets ledare, om du frågar mig. En väldigt viktig kategori, eller hur, bara för att om vi ska få fram bra spelare så behöver vi bra ledare. Ja. Jajamensan. Personen i fråga som det nu ska handla om blev inbjuden till att göra en liten intervju med oss, men föga anade hen vad som skulle hända på riktigt. Årets ledare presenteras av Wilson. Albin Lyckåsen, paddeltränare, 22 år gammal. Det är så här att jag kan avslöja att du är en av de nominerade till att vinna kategorin Årets ledare på paddelgalan. Okej. Okay. All right. Hur känns det? Det känns väl bra, antar jag. Lite oväntat faktiskt. Ja. Men ja, kul. Ja, men bara för lite bakgrund, alltså bara 22 år gammal och redan byggt träningsverksamheten i Bålsta, vad vi har förstått. Det är alltså några mil utanför Stockholm. Ja, jo, men det kan man säga att jag har gjort. Ja. Inte helt på egen hand, men i stor del så är det väl jag som har allt ifrån upplägg till om man får testa sig fram liksom, hur vad som funkar. Eller det är därför jag jobbar som tränare, först och främst för att folk ska tycka att det är kul. Jag måste avslöja en sak till nu. Okej, va? Hello, Alvin. No. Hello, man. I am Bella. I know. Congrats, Alvin. Thank you. You have won the award paddle training of the year at Paddle Gala. That's crazy. Yes, okay. For you. Okay. Grattis, Albin. Continue. Thank now. You. Thank you. Okay. Thank you. See you. All right. Du känner igen honom? Ja, det gör jag. Fan, blir inte rörd. Vad fan? Nej. Får vi ta en paus eller? Ja, det är lugnt. Det är ingen brådis. Det är lite känslosamt. Ja. Det är mycket, alltså den tiden man lägger ner ändå. Ja, tack. Herregud. Wow, snacka om gåshud bara. Ja, verkligen gåshud rakt igenom. Vi önskar dig stort lycka till, årets ledare alltså då, Albin 2020. Från ledare så ska vi nu raskt gå vidare till årets par. Och då är det såklart årets paddelpar jag snackar om, Barre. Ja, det stämmer. Allt annat har blivit jättekonstigt i det här sammanhanget. Men de nominerade är... Årets par presenteras av Alfonso Paddel och Partners. De nominerade är... Anna Åkerberg och Amanda Girdo.
Svensk paddels största genombrott under 2020 har redan fått pris som årets talang och tillsammans med Anna Åkerberg tog Amanda Girido tävlingarna med storm. Ett SM-guld och en SPT-titel banar väg för en välförtjänt nominering i kategorin Årets par. Antoinette Andersson och Emmy Ekdal. Det blev tre turneringar tillsammans för Andersson och Ekdal. I samtliga tre tog det sig till final och i alla tre blev det förlust för stjärnduon. Dock med mer smak inför framtida tävlingar när det hunnit komma igång på allvar. Emma Pettersson och Ingela Pihl. Med lång tenniserfarenhet i ryggen tog paret paddelsverige med storm under 2020 och båda svarade för varsin imponerande resa på rankingen. Pettersson gick från plats 40 till 13 och Pihl klättrade ännu högre från 49 till 9. Mycket tack vare att du ställde upp i samtliga SPT-turneringar. Och priset till årets par på damsidan är och går till Anna Åkerberg och Amanda Girido. Nu börjar vi bli bortskämda med besök av dig, Amanda. Ja, trevligt, trevligt. Du är spontant och såklart. Hur känns det här? Men jättekul. Jag talar ju för mig och Anna för detta priset och vi är ju såklart extremt stolta och väldigt nöjda med vårt år. Så, Vad är det som har gjort att ni har lyckats så bra i år tillsammans, tror du? Vi har ju tränat tillsammans och vi har verkligen blivit bra kompisar både på och utanför plan och jag tror det har gjort att vi har blivit väldigt samspelta. Just det, men nu ska du flytta till Spanien och då undrar man genast, ska Anna flytta med? Ja, ja, jag tar med henne. Hon och jag har redan fixat allt. Men ni ska fortsätta spela ihop? Ja. Ja, det ska ni göra. Ja. Men träna på varsitt håll helt enkelt. Ja, och sen spela lite matcher och så tillsammans. Ja, ja, vad härligt. Ja. Du, stort grattis igen. Ja, tack så mycket. Du är ju nominerad i en kategori till. Vi får väl se om du dyker upp en gång till som sagt här på scenen. Stort grattis, Amanda. Tack så jättemycket, tack. Applåder. Hej Paddelgalan och alla paddelentusiaster som kollar. Jag skulle vilja gratulera Anna Åkerberg och Amanda Girido som tog hem årets par på damsidan. Det har varit fantastiskt roligt att följa er under hela förra året och jag önskar er ett stort lycka till framåt. Och från årets par på damsidan så känns det helt naturligt att gå över till herrsidan och de nominerade är... Årets par presenteras av... Alfonso, Paddel och Partners. De nominerade är Anton Andersson och Johan Brunström. Två finaler för ett par som fick begränsat med träningstid ihop. Ändå svarade det för fina presentationer vid SM i Helsingborg och på SPT-tävlingen i Göteborg. Cayetano Rocafort och Simon Vasquez. Hur summerar man superduons 2020 bättre än succé? Rocafort och Vasquez vann samtliga sex SPT-tävlingar de ställde upp i tack vare deras oerhört höga lägstanivå. Daniel Windahl och Kalle Knutsson. Inga SPT-titlar under 2020, men ett storslaget styrkebevis i SM där Windahl och Knutsson endast förlorade ett set under hela turneringen. Sverigetvåorna har tagit stora steg tillsammans och där det vid SPT i Karlstad verkligen pressade Rocafort och Vasquez in i det sista. Okej, Barre, då är det dags att kika i kuvertet igen. Då kör vi. Och priset till årets par på herrsidan går till Cayetano Rocafort och Simon Vasquez. Välkomna, stort grattis. Hi Kaje. Hello. How's your Swedish? Prata lite. Lite granna. Precis. Förstår du svenska? Do you understand Swedish when I speak Swedish? Let's make it better in English just in case. Okay. How does it feel?
Yeah, very happy. We are super proud to receive this award. What's the best thing having Simon as a partner, you say? Well, I think that helps me in so many things that it's difficult to remember just one, but it feels really happy and grateful to have him. Simon, varför är det ni som står här idag, skulle du säga? Men vi gjorde ett otroligt bra år. Vi lyckades ta hem samtliga SPT-titlar och vi jobbade som ett starkt och bra lag. Så att det är väl därför vi står här idag. Ja. Du, i början av din karriär, då hände det ju faktiskt att du fick spela mot mig. Ja, men exakt. Vad tar exakt. Du med dig från de matcherna? Att jag aldrig förlorade. Jag fick bra självförtroende. Ja, jag förstår det. Du, den stora frågan, the big question. Are you guys going to play together or what? Yes, we are. Yes, we are. Ni kommer spela vidare? We will be playing together this year as well. Okay, yeah. Cool. Congratulations. Applåder! Kompositionen bara så jag vet. Där, så att jag kan jobba med händerna så. Precis. Vad känns naturligt? Därför är det så konstigt att stå med den bara. Men nu står vi. Jo, och jag tycker det känns naturligt. Okej. Okay. Men... Skål. Alla hade trott dig. En katå. Jag får inte tappa ögonkontakt heller. Eller? Nej, här talar du verkligen exakt. Till idag. Tala till nationen. Vågar du börja med det? Hej nationen. Grattis Simon och Caetano. Årets par 2020. Vem hade trott att ni skulle ta hem det priset? Välförtjänt, bra jobbat och nu ser vi fram emot ett 2021. Så lycka till, kör hårt och vamos. Nej, men det var nära. Ja, men nästan bra. Jag tycker det är skitbra. Ja, som ni vet så har ni kunnat vara med och påverka den här kvällen genom att rösta på årets boll. Jag tänkte att vi skulle ta och kika lite grann på de nominerade igen för att fräscha upp minnet. Årets boll presenteras av RS. Daniel Vindahl. Nu smäller. Oj! Oj, oj, oj! De bryter till 4-4 och de gör dem igenom en... Henrik Rotinen och Johan Andersson. Caetano Rocafort. Hinner du den, Kaje? Ja, det gör du. Otroligt nog. Den går precis in i kanten. Kommer ny. Är du ute där igen, Kaje? Ja, det är du. Oh! Oj, oj, oj! Vi får applådera. Caetano och Klapp. Sara Ruiz och Rebecca Nilsen mot Antoinette Andersson och Marta Guayar-Klai. Fabian Sjöqvist och Andreas Lindström. Då har det blivit dags för oss att gå vidare till kategorin årets ambassadör. Kul! Och en sak som är riktigt säker i Paddelsverige är att är man känd, ja då ska man ta med tusan spela paddel och man ska göra det riktigt bra som till exempel Anis Dondomina, Margot, Zlatan, Fredrik Wikingsson bara för att nämna några. Men frågan är, var de tillräckligt bra, eller det vill säga tillräckligt bra ambassadörer för att ta hem priset idag? Nej, tyvärr inte. Vem eller vilka är då vinnarna? Jo, de här. Årets ambassadör presenteras av Rocket Paddle.
Ja, vi är alltså på PDL i Frihamnen. Vi har med oss Johanna Aibar, Katrin Sotomjärska och Johanna Levin. Ni är femma Open och ni är här för att ni har blivit nominerade till årets ambassadör. Varför ska man delta i femma Open? Alltså varför ska man vara med? Hur ska man få vara med skulle jag vilja säga. Alltså efterfrågan är ju större än vad vi kan erbjuda. Så att, alltså alla vill vara med i FAM Open. Det finns liksom inte riktigt någon orsak att inte vilja vara med. Det finns ingenting negativt med det. Det är fantastiskt, det är jätteroligt. Det är sport blandat med massa med härliga tjejer som möts och har det trevligt. Nej, men det som var så roligt var att när vi satte upp första turneringen, ungefär för typ 3 år sedan, så hade vi ett gäng på typ, vad var vi, 36 tjejer eller någonting som var med. Och fick ju en väldigt traction och alla tyckte det var så kul, men vi var ganska så här, vi hade inte så stora ambitioner då första gången. Men sen direkt dagen efter så var det många som hörde av sig och sa, vi vill vara med igen, när kör ni igen? Okej, nej men gud, vi kanske ska köra en till turnering i vår. Och sen byggde vi på det här till att vi faktiskt nu senast var 270 personer. Och kvinnor som reser från hela landet och ja men så här, vad ska man säga mer? De kommer hit och får mer än bara en paddelmatch. De får behandlingar, det finns tillgång till naprapat, de får gå lunch, de får nätverka och de får träffa folk från hela landet. Och det här är roliga runt omkring det. Därför tycker jag att vi liksom har verkligen en del av den liksom, alla välkomna. Ja. Underbart. Vet du vad, jag sa ju att vi var här för att ni nominerade. Men det är faktiskt så att ni kanske är, har vunnit. Va? Nej. Vad kul! Oj. Men gud. Oj, vilken fin. På vårt framtida kontor. Ja. Eller hur? Oj. Det här är stort. Blir ni lite överraskade? Ja, det är klart. Hedrade. Väldigt hedrade. Ja, men varför tror ni att ni vinner? Vi fyller liksom en målgrupp som inte vanligtvis tävlar. Oftast liksom, det finns en del mixturneringar och framförallt mansdominerade. Här är faktiskt bara för oss kvinnor och vi får liksom ambassadörer för både tjejer och paddelsporten. Att vi ska liksom hitta varandra. Det tror jag verkligen är stor. Verkligen! Och vi vill hitta eldsjälar runt om i landet också. Som kan göra en femma Open med oss. Så lite så vi engagerar alla. Ja men applåder, vilka tjejer! Vilket jobb de gör och då blir min följdfråga till dig såklart Barre, vad säger du om Femma Open? Nej men de är ju helt otroliga. Tre starka kvinnor som har skapat en renodlad tjejturnering. Vilket jag tycker är så häftigt och jag tror också att det är en stor del utav varför också tjejer nu har vågat börja tävla. Ja. Så att det här priset gör mig lite extra varm i hjärtat faktiskt. Just också för att jag också är ambassadör för Femma Open. Ja, du ser. Ja, men det är klart. Förtjänt och jätteroligt. De ska hyllas, definitivt. Ja, det tycker jag. Men vad är det som gör att tjejer är så jäkla sugna på att spela paddel, tror du då? Ja, men det är socialt, skulle jag vilja säga. Och sen är det liksom, tröskeln är väldigt låg. Och alla kan spela och man känner för varje gång att man blir bättre. Mm. Ja, men det är kul helt enkelt. Alltså det är ju som ett beroende. Ja. Ja, jag hör vad du säger. Ja. Så fortsätt spela paddel ni alla som gör det och Katrin och company då, fortsätt med Femma Open för det verkar vara ett framgångsrecept helt enkelt. Nu ska vi titta lite närmare på årets förening. Årets förening presenteras av Everysport Media Group. Varför är det så roligt att träna här på eftermiddagarna egentligen? För att man lär sig väldigt mycket. Och det är väldigt kul att spela och träna och röra på sig. Jag tycker att det är en av de roligaste sporterna jag har kört. Palle Direkt är på plats i Älvsjö på Paddelverket i Stockholm. Och vi ska göra ett reportage här med, eftersom att det är en otroligt framgångsrik föreningsverksamhet här i Älvsjö. Det är i alla fall vad jag har sagt till dig, Roger. Men det är faktiskt så att vi är här för att ni har blivit historiska på Paddelverket i Älvsjö. Ni har vunnit det första priset någonsin som delas ut till årets förening på Paddelgalan. Så stort grattis Roger Örtevall. Grattis! Ja men tack så otroligt mycket. Det är årets förening på Paddelgalan. Är det sant? Ska du såklart ha ett diplom också. Där har vi det. Årets förening 2020. Paddelverket Älvsjö. Ja, det var verkligen en otrolig överraskning. Fantastiskt. Ja, vad kul. Ja, tack så jättemycket.
Det här vill jag verkligen dela med alla här som spelar i Älvsjö. Alla våra ledare, tränare, ungdomar, våra vuxna, seniorer, allihopa. Fantastiskt kul. Vad känner du som är här och liksom kämpar varje dag, står här på banan och nöter, att få den här ändå uppmärksamheten och vara bland de bästa föreningarna i Sverige? Ja, det är jättekul. Dels för att jag är med i föreningen själv som verksamhetsansvarig, men också för att jag är här som spelare och spelar i damlaget här. Så att det är ju liksom båda delarna, att klubben uppmärksammas liksom i stort och sen att man kommer liksom synas nu i Sverige betyder ju jättemycket för hela klubben. Så det känns jättebra. Varför tror du att just ni vinner det här? Varför har det gått så bra för er förening? Vi har väl haft en ganska hög ambitionsnivå från början av att försöka göra en ganska bred verksamhet och satt upp en målbild med ett antal boxar och rutor med verksamhet som vi successivt har försökt att fylla. Vi satsar lika mycket på killar och tjejer. Det har ju varit något av vårt mantra lite grann från början och jag kan säga att senaste lägret hade vi lika många tjejer som killar på lägret och det var ett kvitto ändå på att vi är på rätt väg. Ja, underbart. Ja. Återigen stort grattis Roger Kavall på Paddelverket Älvsjö. Stort tack. Tack till er. Ja, men då säger vi återigen stort grattis till Paddelverket i Älvsjö. Är det en anläggning nu du har varit och spela på, Barre? Ja, men det har jag och det är väldigt trevligt där. Mm, snabba glas skulle jag säga. Ja, men det är det. Ja, vi kör lite paddelsnack här. Från snabba glas till årets boll är steget inte långt och jag säger äntligen. Vem är det nu som vinner i denna kategori, Barre? Ska vi se. Och priset till årets boll går till Henrik Rottinen och Joa Andersson. Applåder! Och ingen dålig boll bara. Ja, och som sig bör på en sån här gala så bör man ju då dela ut ett hederspris tycker jag. Ja, men jag håller med. Så vi kommer ju såklart göra det och det här kommer gå till någon eller några som har gjort någonting riktigt bra för svensk paddel. Och personen som har koll på det här, det är ordföranden i Svenska Paddelförbundet, nämligen Thomas Andersson. Paddelgalans hederspris presenteras av Svenska Paddelförbundet. Svenska Paddelförbundet firade 2020 10 år och jag brukar säga att det är fas 1 i svensk paddels utveckling. Vi har idag ungefär 100 föreningar med 20 000 cirka aktiva spelare i dessa föreningar. Nästa fas som då sträcker sig 10 år framåt kommer att innebära möjligtvis det svenska paddelundret. Men basen för detta svenska paddelunder lades ju faktiskt redan 2010 och de kommande åren därefter. Och mot bakgrund av det så vill vi uppmärksamma två individer. Och jag läser motiveringen till årets hederspris. I svensk paddels barndom var det några eldsjälar och visionärer i Skåne som för alla andra i Sverige såg storheten i sport. Det var enormt mycket tid och jobbade hårt för att fler av oss så småningom skulle upptäcka tjusningen med paddel. Det var i Båstad och i Malmö som det tog för fart först och det var mycket tack vare två personer. De var med om att starta upp verksamheter, såg till att vi fick våra allra första riktiga spelare och ledare och har under de senaste 10 åren gjort helt ovärderliga insatser för svensk paddel. Årets hederspris går till Fredrik Lind och Mikael Bjelkedal. Stort grattis till er båda och stort tack för era insatser både hittills och framöver.
Nej, men det är otroligt kul och det är otroligt hedersamt att kunna få ett sådant där fint pris. Så man är ju väldigt stolt och berörd. Mycket mer berörd än vad jag skulle tro själv faktiskt. Ja, det är ju enormt många som man skulle vilja tacka i den här resan som man har gjort ifrån så många år tillbaka när padden började i Sverige. Och det är klart att för min del så är det ju mycket början uppe i Båstad där man tog ett initiativ till att starta upp en bana utomhus i Sverige. Här har ju väckt som sagt väldigt mycket minnen och minnen som sticker ut för mig väldigt mycket det är som för många andra paddelspelare det här första mötet med padden. Och för mig var det att backa bandet 12 år tillsammans med en fantastisk människa som heter Mattias Lundmark som var en stor del av padden i Sverige och hjälpte väldigt mycket. Vi stod en kväll i den här lilla bowlinghallen i Båstad fullt ovetande hur man skulle utföra den här sporten. Vi gick in med två stenhårda trärack från 90-talet och nu sa vi kör. Men efter 10-15 minuter så var vi helt slut. Fullt ovetande om att vi skulle vara fyra spelare. Det tog några dagar senare så insåg vi att vi behövde fixa två till. Och i Båstad hade man ju möjlighet att visa padden för en stor skara folk under de här tennisveckorna och den publiken som fanns där då. Så att den här banan som vi spelade på uppe på sommaren i Båstad, den skulle ju plockas ner för att det var ju en båtuppställningsplats där nere. Och när man plockade ner den banan så var det då med hjälp av Anders Kvant och Thomas Olsson som vi lånade en fabrikslokal där det var minusgrader på vintern när vi satte upp den här banan för första året då nere i Malmö och kunde spela inomhus. Och då kom ju Båstadkillarna ner till oss och det var väl där egentligen som vi började och bedriva lite mer träning. Och då satte man ju igång folk som hade lite förkunskaper från squash och tennis, de kontakterna vi hade för vi skulle få motstånd. Det är ju en heder att få dela det här priset med Mikael Bjelkedal. Fantastisk människa, otroligt fin ambassadör för paddelsporten och gjort ett fantastiskt jobb. Ja, med stort grattis då säger vi till de två hederspristagarna. Nu tror jag att det är många som sitter och väntar och lite grann är på nålar där hemma i tv-soffan för nu har vi kommit fram till årets anläggning. Och det har ju varit 10 anläggningar som ni då haft möjlighet att rösta på. Och ja, jag är riktigt nyfiken nu, Barre. Nu slår vi på trumman. Det tror många är och här har vi vinnaren. Mm. Ska vi se? Ja, varsågod. Och priset till årets anläggning går till Acapulco i Göteborg. Woho! Nej, vad roligt. Och för er då som undrar så kommer det lite senare i veckan komma en intervju och ett inslag med den anläggningen helt enkelt. Härligt. Ja, eller med personerna som har anläggningen. Inte själva anläggningen, du fattar. Jag fattar. Nej. Ska vi gå vidare? Jag tycker det. Ja, det är ju så här att paddel spelas ju oftast, ja man spelar det med en partner. Jajamän. Men jag tycker det vore synd om vi inte skulle utse årets spelare när vi ändå är igång med en sån här fin gala. Och först ut i den här kategorin då, det är ju årets spelare på herrsidan. Årets spelare presenteras av Cupra. De nominerade är Cayetano Rocafort. Sedan flytten från Spanien 2019 har 26-åringen varit med och utvecklat svensk paddel på ett otroligt sätt. Kaje har tillsammans med Simon Vasquez vunnit varje SPT-tävling de ställt upp i. Daniel Vindahl. Från tennis till paddel och ett spelmässigt jättekliv under fjolåret. Daniel Vindahl är i sporten för att stanna och den stora höjdpunkten under 2020 kom när han tillsammans med Kalle Knutsson vann SM i Helsingborg. Simon Vasquez. Tillsammans med Kaje har Simon dominerat svensk paddel under 2020 och när SPT-säsongen summerades hade duon vunnit samtliga SPT-tävlingar. I SM fick han inte ställa upp tillsammans med Kaje, men nådde ihop med John Larsson en hedervärd semifinal trots minimalt med förberedelser. Ja, nu är vi så nyfikna, Barre. Ja, det är jag också.
Och priset till årets spelare på herrsidan kommer att gå till... Ska jag säga det nu då, Martin? Ja, jag säger det. Jag håller ju på att brinna av här. Då. Kommer att gå till Caetano Roquefort! Congratulations, Kaye! Big congratulations. Thank you very much. Here I am again. this is getting a bad habit, actually. So how does it feel? Well, I'm super happy to be here. I really have to say thank you very much from my heart to all my Swedish fans that support me and voted me to be here and to win this. I'm so happy. Thank you to all my family, to my friends, my mother, my girlfriend, my brother. It's super special and I'm really happy. But there's also one thing that I really believe, and that these kind of prizes, you win them alone, but it's really a really big effort of a lot of people that makes you win these kind of prizes. And there's one person in special that I would like to bring here to the stage with me, that it's Simon. I think this prize we deserve is exactly the same. Oh. We won exactly the same both together, and it's for both. Vad känner du, Simon, när Kaje vill dela det här priset med dig? Men vi snackade om det innan och vi sa att vi har ju kämpat igenom oss alla med- och motgångar 2020 tillsammans. Så att vi tänkte att om det här sker så ska vi dela det tillsammans, för att lika mycket som jag har stöttat honom har han stöttat mig, så att det är ett pris som vi tycker att vi båda har förtjänat, och det är en väldigt fin gest av honom. Vad fint, jag blir ju helt rörd här. Ja, alltså. Jag också, väldigt fint. Men Simon, vad är det som gör Kaje till en sån jäkla bra spelare då, skulle du säga? Nej, men han är, den talangen han har jag ju väldigt sällan sett på en paddelbana. Så att han har ju lärt mig otroligt mycket, och vinnarskallen Caetano har, den har jag aldrig sett tidigare. Och det är någonting jag har tagit lärdom av och lärt mig av. Så att mycket av det jag har presterat själv är ju mycket tack vare Caetano. He's all talking good about you, so don't worry. It's all good things. It's all good things. So what do you think about Swedish paddle future, Kaje? Well, I think that it's really interesting to see how it's going to be developed, but I really believe that it's going to be how it's going right now today. Like this, and we are super excited for it, and we hope to be ready and be here the next year. It's our wish. Congratulations. Thank you very much. Hello everyone, this is Thomas Johansson. I used to be a professional tennis player on the ATP tour for 15 years. Now I'm currently the new general manager of the APT Padel Tour. This player has been very, very important for the paddle in Sweden. He has raised the level of paddle in Sweden, but it's also been a big inspiration for the kids to start playing paddle. So therefore, I'm very happy and proud to present the player of the year among the men is Caetano Roquefort. So big congrats, Caetano. I know that even if you are Spanish, the people in Sweden, they see you as Swedish. So I really, really hope to see you on the APT paddle tour very soon. Nej, men alltså bara, hur söta var inte Simon och Kaje? Ja, jag håller med alltså. Verkligen, verkligen fint att dela på priset. Ja, jag blev rörd. Ja, det var stort av Kaje. Mm. Vi ska se då hur det ligger till i kategorin årets damspelare också. Den har vi ju kvar. Ja, och det är det sista kuvertet jag har. Och de nominerade är... Årets spelare presenteras av Cupra. De nominerade är Amanda Girdo. Från lovande talang till stor favorit på mindre än ett år. Girdos 2020 var inget annat än helt fantastiskt, och troféskåpet fylldes med två SPT-titlar samt ett SM-guld. Nu riktas alla blickar mot galans hittills stora drottning, som redan kammat hem två priser. Anna Åkerberg. Den 30-åriga Sverigetrean fick ett rejält lyft när hon bildade radarpar med Amanda Girdo och vann både SPT i Trelleborg samt sitt första SM-guld.
På paddelgalan har hon redan prisats i kategorin Årets par tillsammans med Girido. Emmy Ekdal. 5 finaler, varav 2 slutade med seger, banade väg för en fin klättring på rankingen. Från en 7:e plats i början av 2020 till 2:a platsen när året summerades. Ekdals höjdpunkt var SPT-segern i oktober. Okej, Barre, då är det dags att sprätta sista kuvertet. Ja, nu kör vi, Martin. Och priset till årets spelare på damsidan går till Amanda Girido! Alltså, Amanda, man börjar nästan bli lite less på att hänga med dig. Man kan ju säga att du är ju kvällens drottning. Ja, tack. Tredje priset. Ja. Hur känns det? Ja, men jättestolt. Stolt för alla priser. Och ja, men det är ju tillsammans med Anna som det här är möjligt. Och att det här året har gått så bra. Så att ja, det här är också vårt pris. Hade du kunnat föreställa dig det här när du började för 3 år sedan? Att du skulle stå på den här galan som en sån här stor vinnare? Nej, inte ens en liten tanke på detta. Vad är ditt koncept som är så lyckat skulle du säga? Träna hårt. Tro på dig själv. Och ja, låt ingen säga att du inte kan göra något. Lite klyschigt, men det stämmer. Stämmer väldigt ja. Bra. Stort grattis igen, Amanda Girido! Tack så jättemycket. Hej Amanda, congratulations for the award of player of the year. I'm very happy to be you how your level is growing. And I saw you this year in World Padel Tour. See you! Ja, men då så Barre, då börjar vi närma oss slutet på den här kvällen och jag vill ju såklart rikta ett stort tack till dig. Och jag vill rikta ett stort tack till dig, Martin. Kul att få göra det här tillsammans med dig. Väldigt roligt har vi haft och återigen grattis till alla vinnare. Och så till sist här nu vill jag ju också bara säga, glöm nu inte vilka som ledde den första svenska paddelgalan någonsin. Det var ju du och jag. Stämmer bra! Och förhoppningsvis ses vi redan nästa år. Tills dess, puss och kram. Och paddla vidare!